jävlar. Det är det på dyka i. Syns den eller? Ja, nu ser den. Jag såg ingen rörelse överhuvudtaget. Nej, den ligger under vattnet precis där. Ja, men det brukar synas på vågorna lite om det är något. Fan, det är tån. Så in i helvete, det är tån. Det var inte så här stor. Den stor eller? Ja, det är. Det var ju vitt klartmärke från båten. Ja, jag ser inte när jag sitter nu. Där.